Roligt att se er live, så att säga, och roligt att vara här. Man känner sig upplyftad direkt av musik och alla ansikten. Temat för dagens andakt är det eviga, och det sysslar på... Jag klickar nu. Teknikens under, ja. Det eviga är temat, och det ska handla om värderingar. Eviga, universal values, var ju temat i Oslo tydligen. Och här ska vi narrow it down till Sverige lite grann, en svensk dikt. Först, vad är det här för hus då? Det känner ni till, som bor i Stockholm. Folk över hela världen. Det är lite symbolen för Stockholm, stadshuset. Och vad är det med det då, frågar ni? Är det evigt, stadshuset? Nej, det är det inte. Det är bara 100 år gammalt. Men, va? Folk gifter sig det. Ja, det stämmer. Ja. Det gjorde ju faktiskt... Torsuk och jag och många andra, det stämmer. Så på det sättet är det evigt. Men det är inte därför som tar upp det här. Utan det är ett radioprogram som är varje dag. Ni alla vet om det här, ni kanske inte lyssnar på det. Men det är ju tolvslaget och dagens dikt. Det är klockan 12 i Sveriges Radio P1. Tack för det! Här är någon med hjärta och förnuft och allting. Det här började, det har varit som sagt varje dag sedan 1937. Då är det tolvslaget i stadshustornet, och så är det någon som läser någon dikt. Och den första dikten man läste när programmet började, det var Det eviga, heter dikten, utav Esaias Tegnér, som levde, han föddes i slutet av 1700-talet och dog i mitten av 1800-talet. Om ni har gått i skolan, jag antar att alla har gjort, dock inte i Sverige, men har ni gått i en svensk skola så borde ni ha läst om Tegnér, det är en del av svenska. Stämmer det, Nina? Att jag minns. Skakande. Han räknas ju som Sveriges nationalskald. Men det begreppet är ju gammalmodigt. Han var ju väldigt stor på 1800-talet och början på 1900-talet. Men som ni hör nu, nästan bortglömd. Men ja. Men, ja, ingen tänker på det. De tänker på möjligtvis på Alice Tegnér som skrev barnvisor. Men i alla fall, han var väldigt stor och han var världsberömd. Han var den första svenska litterära gestalten som blev en världskändis då i början på 1800-talet. Det var framförallt hans långa dikt Fritjofs saga som handlade om vikingar. Och det blev populärt i Sverige i början på 1800-talet, kallad götismen. Och han översattes till över 20 språk på den tiden. Och han var stor över hela världen i de här litterära kretsarna. Och han populariserade vikingarna, som de flesta i Europa såg, tyckte vikingarna var jobbiga att höra om, de bara slogs. Men han gjorde det populärt. Och det finns ju fortfarande. Vi ser ju på streamingtjänsterna. Thor är ju fortfarande ute med sin hammare. Det där kommer ifrån Tegnér. Jag har inte tänkt så mycket på kanske. Men nu vet ni det. Och den här dikten som han skrev. Det eviga som vi snart ska titta närmare på. Det gjorde han i början på 1800-talet. Under när Napoleon var som livligast. Han skrev lite olika versioner, men den slutgiltiga är från 1810. Och då stod Napoleon på höjden av sin makt, kan man säga. Han dominerade verkligen Europa.
Och Tegnér från början, eftervärlden upplever ju honom, speciellt verkar vi i skolan, men jag inte bryr sig om honom så mycket tydligen, som väldigt konservativ. Och han hade konservativa värderingar. Men han var också en anhängare av franska revolutionen. Därför att han visste liksom att samhället måste förändras. Han gav ett uttryck, han jämförde 1700-talet och 1800-talet. Och han sa att 1700-talet, det dog i sin egen synd. Och 1800-talet däremot, då kom det friska fläktar och en social omvälvning och sånt där. Men han varnade samtidigt att 1800-talet skulle bli materialistiskt mer och mer. Så det var väldigt, stod upp för värderingar, eviga värderingar. Och det var därför hans mest berömda dikt på många sätt är just det här eviga. Och som sagt, den lästes, det var den första dikten på tolvslaget och dagens dikt. Och den läses varje år på nyårsafton, inte på midnatt. Då är det där, ring, klocka, ring. Det är något annat. Men, utan, det är på dagen naturligtvis. Men den läses varje dag. Därför av de som är intresserade av poeter, de säger att det här är en dikt som uttrycker vad folk, i alla fall i Sverige och gamla rikshalvan Finland, vill stå för de här eviga värdena. Så vi ska läsa den här nu. Väl formar den starke med svärdet sin värld. Väl flyga som örnar hans rykten. Men någon gång brytes det vandrande svärd och örnarna fällas i flykten. Vad våldet må skapa är vanskligt och kort. Det dör som en stormvind i öknen bort. Men sanningen lever. Bland bilor och svärd, lugn står hon med strålande pannan. Hon leder igenom den nattliga värld och pekar allt jämnt till en annan. Det sanna är evigt, kring himmel och jord, genljuda från släkte till släkte dess ord. Det rätta är evigt. Ej rotas därut från jorden dess trampade lilja. Erövra det onda all världen till slut. Så kan du det rätta dock vilja. Förföljs det utom dig med list och våld. Sin fristad det har i ditt bröst fördolt. Och viljan som stängdes i lågande bröst. Tar mandom likt Gud och blir handling. Det rätta får armar, det sanna får röst. Och folken står upp till förvandling. Det offer du brakte, det faror du lopp. Det stiga som stjärnor ur lete upp. Och dikten är icke som blommornas doft. Som färgade bågar i skyar. Det sköna du bildar är mera än stoft och åldren dess andlighet förnyar. Det sköna är evigt, med fiken håg vi fiskar dess guldsand ur tidens våg. Så fatta all sanning, så våga all rätt och bilda med sköna med glädje. De tre dö ej ut bland människors sätt och till dem från tiden vi vädje. Vad tiden dig gav må du ge igen. Blott det eviga bor i ditt hjärta än. Den 9 april 1940 när tyskarna ockuperade Danmark och Norge och ingen visste om Sverige också skulle anfalla. Då var den här dikten de läste också. Klockan 12. Den är så att säga en uppmaning verkligen till att i nödens stund så måste vi finna det i vårt inre, i vårt hjärta, det som är verkligt viktigt. Det sanna, det rätta, det sköna. Och det är som sagt någonting som svenska litterära samhället
vill stå för. Det är därför den dikten är den som alltid kommer tillbaks om och om igen. Som sagt, varje år och så vidare. Den uttrycker själen. Den folksjälen kan man säga. Och när vi tittar närmare på det här så kan det vara intressant att se vad är det dikten uttrycker och vad var det som tankar som formade den för Tegnér. Ja, som vi sa, han var anhängare av franska revolutionen, men han förstod också att även om han tyckte Napoleon gjorde mycket bra saker, han gjorde att franska revolutionens ideal blev institutioner i Frankrike. Som ni vet så återvände ju den gamla kungarätten, Bourbonerna, efter Napoleons fall. Men Frankrike var för alltid förändrat och blev liksom symbolen för social förändring. Ni kommer ihåg de här slagorden, frihet, jämlikhet och broderskap som har inspirerat folk. Men mer exakt, vad menar Tegnér? Varför använde han det här språket och pratade om? Ja, det var ju så att människan har ju en själ, ett sinne. Och då har man ju funderat liksom vad det här sinnet. Ja, det har tre huvudsakliga funktioner. Redan Immanuel Kant var den som sa det. Och ingen annan har kommit på något bättre. Och man brukar säga att mänskliga sinnet har tre huvudfunktioner som sagt. Förnuft, känsla och vilja. Ja, men vi har ju ett förnuft. Begränsat kanske, men vi gör så gott vi kan. Och sen har vi ju känslor. Vi kan ju verkligen överväldigas av känslor. Det är ju en människas, ligger ju i människans natur. Och sen när vi känner någonting och inbillar oss att vi vet någonting, då vill vi gärna omsätta det där i handling. Och det är ju viljan som manar på. Så det är därför man säger att det här är människans mänskliga sinnets tre funktioner. Och här kommer vi in. Vad är det förnuftet? Det mänskliga förnuftet som driver oss. Vad är det vi söker? Ja, vi söker efter sanning. Vi vill veta hur det egentligen är. Det här driver till exempel vetenskapsmän. Hur är det egentligen? Vi har tänkt så här, men är det verkligen så? Kanske det är något annat. Jag vet inte om ni... De sände upp det här teleskopet James Webb för ett tag sedan. En del kanske har noterat det. Och de har ju då sett mer än det gamla Hubble teleskop uppe i rymden, ser längre och bättre och så vidare. Och då har det någon som är driven av att finna ut mer. Han har ju då hävdat att vissa bilder där som det här teleskopet har tagit, som ser mer och längre och djupare och allting, motsäger den här Big Bang-teorin som ju har varit rådande i de sista 50 åren. Man glömmer lätt att vetenskapliga sanningar, de har en viss livstid. Men nu säger kritiker att den här forskaren som ifrågasätter Big Bang, han är helt ute och cyklar. Så förmodligen det. Men det visar just det här att människan vill veta. Va? Även om det här är etablerat, men kanske vi vill veta sanningen i alla fall. Va? Inte vad man just nu tror. Kanske det finns något ytterligare att veta. Det här är en väldigt stark drivkraft. Också inför en rättegång. Man vill veta, är han mördaren eller är han inte? Kan man bevisa det? Men det här är så genomgående i det mänskliga dagliga livet. Vi vill veta hur det egentligen är. Vi vill inte leva på illusioner och lögner och sånt här. Eller hur? Det är människans natur. Så det är en resultat av människans sinne. Förnuftet strävar efter sanning. Och där sa ju Tegnér i dikten. Det sanna är evigt. Människans strävan efter sanning kommer aldrig att sluta. Och det ger ju hopp. Sen, vår känslor som vi bubblar inom oss. Vad söker det? Ja,
fundamentalt söker efter skönhet. Efter någon, det som är vackert. Det som lyfter oss. Känslan är ju väldigt mycket som driver oss. Det är ju en längtan efter någonting. Någonting bättre, någonting finare, någonting vackrare. Vi går en grå vardag, sliter och släper. Folk spottar på oss, sparkar på oss. Och vi, sådär. Men vi vill ha något mer av livet. Vi söker det vackra. Eller hur? Det är människans natur. Så vad sa Tegnér? Han sa det enligt. Det sköna är evigt. Det här är värderingar som står sig. Därför att det är inbäddat så djupt i människans hjärta, i människans natur. Det kan aldrig tas bort. Därför är det evigt. Och samma sak, viljan. Vad vill du? Man vill göra någonting gott. Någonting som är rätt. Det är ett djupt liggande behov. Om människan upptäcker att det hon gör är ont. Jag såg på TV ett franskt program som handlar om sådana här nära döden upplevelser. Och där var det en person, han gav vad han hade upplevt. Han hade dött, hjärtat han bara segna ihop. Framför en grav, sin väns grav på Arlington kyrkogården. Han hade stupat i Vietnam och han sörjde sin vän och så satt han där och sen rasade han ihop och försvann till sjukhuset och förklarades död. Men som det hände sådana nära döden, han var inte riktigt död i alla fall utan han vaknade upp igen. Och så berättade han, hade han varit med dem? Det var rätt intressant. Jag menar, det finns så många berättelser och folk har så olika, det är rätt spännande, det är så olika, det är inte samma. Och han hade en speciell, den här personen, han erkände då, han var en väldigt dålig människa. Han lite kriminell och söp och sprang efter kvinnor. Och han var inte den här ett helgon precis, utan snarare tvärtom. Så när han kände att han lämnade kroppen och försvann, så kom det några mörka gestalter och sa, följ med oss, vi är dina vänner. Och han sa, ja, det stämmer nog, jag är en sån här typ. Och så började liksom, det gick neråt, det blev mörkare och mörkare och mörkare och mörkare. Men han kände, ja, det är här jag hör hemma. Och så plötsligt var det någon bakom honom och la handen på axeln. Stopp, ungefär. Eller hindrar honom att gå vidare. Och hon sa, du är en av oss, sa den här gestalten bakom. Du ska inte ner här. Jo, sa han, jag förtjänar det här. Det här är jag är en sån här dålig människa som ska ner i mörkret. Tillsammans med mina nya mörka vänner. Nej, sa han. Det stämmer inte, utan i ditt inre så är du en av oss. Vilka oss? Då vände han sig om. Då insåg han, eller han kände, det här är Jesus som är med mig. Och säger, låt oss gå den här vägen. Och så steg de upp och igen. Och sen undrar han, varför det? Därför att du inser dina synder. Det är första steget för Jesus. Och nu har du en uppgift. Så därför ska du tillbaks till din kropp och leva ett tag vidare och ge vittnesmål om vad du har upplevt. Jaha, sa han. Men så, till läkarnas förvåning så börjar hjärtat slå och allting sånt där. Och ja, då tänkte jag, ja, det här måste jag ju fundera på. Men det kanske bara var inbildning. Så, nej, han hade svårt liksom att gå ur sin roll som han hade haft sitt liv, han levt. Så han fortsatte. Och vad hände då, tror jag? Jo, en gång till rasade han ihop. Och då kom den här gestalten som han trodde var Jesus då, det kanske var. Och han sa, har du glömt vad jag sa åt dig?
sätta igång den. Ja, det ska jag göra. Så då igen vaknade han till liv till läkarnas förvåning. Och då ändrade han verkligen sitt liv. Han svängde om och berättade, och massor med folk lyssnade på honom. Trot eller inte. Och också ändrade sin stil. Många av hans kriminella vänner, hans dryckesbröder och så vidare. Han spelade mycket hasard, fuskade och hade sånt där. Så det var det. Så det visar att det finns alltså en vilja till godhet. Det finns hos alla. Kanske väl dold, väl djupt begraven. Men vid ett givet ögonblick så kan det väckas till liv. Det är människans natur. Såna är vi. Som tur igen. Därför att ytterst kommer vi från högre makten, från himlen. Man brukar säga, okej, det här är de tre sinnesfunktionerna. Förnuft, känsla, vilja som strävar efter sanning, skönhet, godhet. Men vad kommer det ifrån? Vad är det innersta av det innersta? Vi pratar om människans sinne. Hennes ande, hennes själ, hennes psykiska, vad man har för ord. Men vad är kärnan av det hela? Vad kommer det ifrån? Då brukar man säga att det innersta av det innersta, det kallar man hjärtat. Ja, men det är ett vanligt ord. Vad har du på hjärtat? Ja, du yttrar dig, du vill göra goda saker, du vill veta sanningen, du försöker måla någonting och göra någonting vackert. Men innerst inne, vem är jag? Vem är du? Vem är vi? Och då brukar man säga, kalla det för hjärtat. Men vad menar man med hjärtat? Det är ett ord som man använder. Vad har du på hjärtat, lilla hjärtat? Och så vidare. Men vad menar man med hjärtat? Då finns det en bra definition. Hjärtat, det vi kallar hjärtat, det är den känslomässiga oemotståndliga impulsen att ge. Det är människans innersta inre. Och det visar sig mest, vi pratar om ett föräldrahjärta. En förälder vill hela tiden ge till sitt barn. Inte av beräkning, ja, jag gör en deal här. Jag ger det här och så kommer han i det här senare, utan det bara är där en ständig vilja att ge, ge, ge. Och det är det som förbinder oss med Gud, för universum startade, själva kärnan i universum, universums hjärta, till varons hjärta, det är den här impulsen att ge. Sen har vi ett förnuft som säger, stopp ett tag här. Jag kan inte bara ge och ge. Det är inte bra. Eller hur? Jag menar, då man skämmer bort barn till exempel. Det är inte bra. Man måste ju ha en balans i det hela. Och så vidare och så vidare. Men impulsen finns här. Så fort man ser någon som ramlar, vill man hjälpa till. Någon stukar tån. Ja, men då måste man ju dit och köra och hämta henne och så vidare. Det där är en impuls som, den bara kommer. Man kan inte. Det är en första impuls. Sen kan man liksom tona ner den där, vrida den. Det är en annan sak. Men i grunden, den första impulsen, första tanken som människan får, det är viljan att ge, hjälpa till, stödja, stötta. Sen som sagt kan man trixa bort det där och dämpa den där och nästan kväva den här impulsen. Det är väl fullt möjligt. Många människor är ju väldigt grymma och brutala och verkar inte ha en sekunds tanke på någon annan. Men djupt inne finns den där. Det gäller bara att locka fram den. Och det är ju människans historia. Hur ska vi bli som vi en gång var tänkta, skaparna att vara? Och det är det Isaias Tegnér ger uttryck i dikten. Det här är det djupaste utav värderingar, de eviga värderingarna, de som aldrig försvinner. Det goda, det sanna, det sköna. Fantastiskt dikt, är det inte? Där har vi hela, allt i ett nödskal. I 6 verser så lyckades Tegnér uttrycka vad
vad det handlar om, vad livet handlar om. Just den här, ska vi säga, eller vi har ju sagt, hjärtat, den här oemotståndiga impulsen att ge. Det är någonting som alla har inom sig, har möjlighet. Och här skulle vi plötsligt dra fram Buddha. varför det då? Jo, det finns en väldigt intressant sak om Buddha. Det sägs att när Buddha var 6 år gammal, alltså en liten pojke, det var då han hade sin, kan vi säga, sin startpunkt på sin, på sitt liv. Det är en viktigt ögonblick i ens liv. Han, det var en ute i naturen. Han var under ett träd, det var i äng med betande kor. Hans mamma var där. Och då plötsligt, sägs det, så kände han ett med hela kosmos, med allting. Han bara var, och han kände liksom hjärtat bara svämmade över. Och den där känslan, det är den han försökte hitta igen. Så han gick, försökte genom fasta, genom det och det, goda gärningar och så vidare. Men han hade redan upplevt det här. Hur kan jag uppleva det här igen? Hur kan jag göra det här till, det är alltså att gå upp i nirvana, att vara ett med kosmos, att vara bortom allt. Så det var hans drivkraft, att återuppliva den här känslan. Och just de flesta människor, det som kan få röra vårt hjärta och locka fram den här, precis som gjorde oss Buddha, det är ofta barndomen. Någon upplevelse i barndomen som vi bär med oss. Många är traumatiska upplevelser, men det kan ju också vara någonting. Och det är också kärnan i poesin. Känslan att få del av det här. Ta del. När vi läser poesi, lyssna på dagens dikt. Det är för att längtan efter skönhet, upplevelsen att vara ett med allt, med Gud, kosmos, människor, vad ni vill, och vara sitt sanna jag. Och just den här förknippelsen med barndomen, det är någonting som poeter ofta har som utgångspunkt. En av de mest berömda av de här, den typen av romantiska diktare som uttrycker just den här känslan, det är Vimle av dem där. Vi har ju i Sverige sånt som Atterbom, och vi har som i Amerika Emily Dickinson och så där. Det hela handlar om poesin ofta. Men en av de främsta är den engelske poeten William Wordsworth. Och han har en dikt där han just går igenom där. Det är en lång dikt, så vi ska inte dra den här. Där han just reflekterar över barndomens betydelse. Hur har format honom. Hans minnen från barndomen. Hur det har väglett honom. Och han har då förfinat den här känslan och kommer den här känslomässiga oemotståndiga impulsen. Och i sista raderna i den dikten, den tänkte jag avsluta med och säga. Sista raderna, som sagt, i den dikten. To me, the meanest flower that blows can give thoughts that do often lie too deep for tears. Tack så mycket.